Hallå? Hallå, Vanna? Hallå? Hallå? Hej! Vi är lite sena, men är det möjligt att få en visning? Ja, skulle ni kunna börja där nere bara så kommer jag alldeles strax. Ja, absolut. Ja, tack så mycket. Jättebra. Ja. Då hör vi av oss imorgon. Ja, ja. Eller? Ja. Tack bra. Så hemskt mycket. Ja, det är jag som tackar. Okej. Okay. Ja. Ja, vad kul att det här gick. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Tack. Oj, hej, hej. Hej, hej. Men vilka var det? Jag trodde visningen var över. Nej, det alltså det jag tror jag satte den nu. Nej. Jo. Är det sant? Ja, till 99% så tror ja, jag. Men, det. Ja. Tack snälla. Ja, alltså du, ring mig Fredrik vem när som helst. Ja, förstår du? Ja. Är så glad. Det var så lite så. Men nu måste jag teva. Bra. Vi hörs då. Ja, det gör vi. Vi hörs sen. Ja, ja. Underbart, underbart. Vad är det där? Det är skit. Nej. Det är någon som har skitit i bilen. Det är skit. Fan, det är någon som har skitit. Härligt. Fan. Men vem har gjort det där? Hallå, du. Hon. Hej! Ja, du, hallå, ursäkta! Kom tillbaka! Kom igen!